har njutit de här två dagarna och vi vet inte vad vi ska imorgon. Men vi ska röra på oss i alla fall. Inte långt. En liten bit. Vi ska hålla oss runt västkusten. Uppåt eller neråt. Men vi gör så att vi säger godnatt från Östra Fårfarm igen. Och hoppas att ni har det riktigt bra. Och gillar ni videon får ni gärna klicka på gilla-knappen. Gärna kommentera något. Och prenumererar du inte så gör gärna det. Det hjälper vår lilla kanal lite. Tjena! Oj! Nu så lämnar vi Östra Fårfarm och tackar för två underbara dagar där i lugnet. Ja, gör vi en kort stopp i Strömma Farm Lodge. Nina ville se vad detta var för något då. Ja, lite småcoolt. Det är lite som bruket i Borås Viared. De har olika band som ska spela här, bland annat 10 augusti Wilmer X. Arvingarna kommer den 9. Och New Kid är här också. 2 augusti, alltså idag är New Kid här. Ja, det har varit många. Petter har varit här och Magnus Karlsson, Måns Zelmerlöw, Sven Ingvars, Peg Parnevik har varit här. Jag har aldrig varit där, men det är ju ruskigt häftigt. Antar att detta är scenen för artisterna. Rätt coolt det här. Ja, vad säger man om det här då? Är det något vatten eller grejer här utanför, eller är det någon fläkt som låter? Är det bara vatten? Alltså hur mysigt. Ni såg väl kaféet där jag filmade? Alltså, kom igen. Ja, Sverige fortsätter att överraska oss. Det finns ju så sjukt många häftiga ställen. Och det här Strömma Farm Lodge var ju också ett ställe som heter Duga. Mitt i allt bygge så har vi den här lilla bäcken som kommer, eller floden, eller man kan kalla det för ån. Riktigt coolt. Dröm, dröm, dröm. Så drömmigt. Vad sa du att du skulle göra? Göra två sådana pallar och ha utanför oss. Ska du ta med dig pallar och göra sådana? Ja, göra två sådana. Jag tror de är minst, så är minst stabilt. Okej, så du ska göra. Kan jag få en sån stol också då? Och en sån. Kan du göra sån också? Nej. Kan göra en sån som vi kan ha i trädgården. Den tyckte jag var mysigast. Den traditionella här. Ja, måste säga, det var ett riktigt coolt ställe.
Hoppas bara på att du kommer skaffa en typ av ställplats här. Det skulle locka många. Det behöver inte vara service och så, utan bara får man ställa sin husbil och sova över. Och lyssna på musik och käka gott. Närmaste plats man kan bo på med husbilen, det är ju i Tvååker. Det finns ju två ställplatser där. Det tar inte så lång tid att cykla hit, 8-9 minuter därifrån, så det är inte farligt. Men sådana kvällar när det är uppträdande som i kväll New Kid, då är det kanske lite bökigare med att cykla. Det kommer att vara mycket trafik givetvis. Här tänkte jag gå in alldeles strax. Jag ska bara visa er det här först. Och där går en snygging igen. Han är snyggingen. Kolla. Det här måste vara en gammal mangel. Ja. Ha, nu skulle jag ju gå in här. Jag vet ärligt talat inte riktigt vad jag ska säga, så att ni får bara kika. Kika med mig. Här luktar det jättegod lavendeltvål. Den korgen var fin, fast inte med kepor i. Och jättefin. Ja. Och här är du. Här säljer de kött från deras egen gård. Ska vi gå in en sväng och kika här? Och mer godisen. Oj. Kolla taket. Gunga går ju aldrig ur i kroppen. Nina snodde barnens gungor. Börjar gunga. Det skulle jag kunna tänka mig. Det kan ni köpa till Nina. Nu håller vi på och tömmer här. Vad ska jag... Jaha, du fyller på vatten. Du kan hålla i den för att den hoppar bara ur när jag fyller på. Sen kan jag fylla den. Här kostar det 50 kronor att tömma. Vad var det här för ställe? Smedjans någonting. Ja, jag skriver upp det här. Bökar och bökar. Där. Varför gör du på detta viset? Jag har ju två tankar att tömma. Han har två tankar att tömma. Jag tror det här hette Smedjans husbilsparkering. Husbilsparkering? Ja, Smedjans husbilsparkering. Här har vi tömt gråvatten och toa. Och fyllt på vatten för 50 kronor. Ja. Och nu går vi vidare. Eller går. Nu åker vi vidare.
Perfekt plats för en att sova på i två åker. Nära till pizzeria och affärer och sånt. Ja. Så att ni som inte hittar någon sovplats kan ju vara här. Vi har ju precis sovit några kilometer bort så vi ska lite längre. Vi ska åka vidare. Ja. Ja, men det var bra att vi kunde tömma här i alla fall. Ja. Så det hette inte alls så som vi sa innan, utan Smeakalles heter det här tömningsstället och parkeringsplatsen, eller ställplatsen? Ja, i två åker, då kommer ni hitta det. Ja. Här går det undan. Är det fågelskådning? Spåren gamla båten. Nej. Vi ser om det finns någon plats för oss här. Kommer lite vove. Har du ett hjärta, älskling? Kan hoppa in i mig. Åh. Hårda vindar, havet alltid nära. Äntligen rå bortom vindarnas sus. Saknad och så älskad av alla dina kära. Jaha, det var någon som hade dött. Det var ju ingen rolig sten. Ja, det var ett fint minne. Det var jättefint. Kanske en stor del av hans liv, Kaltabäcksham. Absolut. Mm. Yay. Där borta står där borta står vi. Nej, nej, ska vi stå här? Det är Elna som står där borta. Elna står där borta. Så det var det bord har ett namn. Var det bord? Ja, gull. Och har de här borden, inte bordborden som man sitter vid. Nej. Den gamla köpstaden. Man kan få fästingar här, älskling. Ja. Det var bättre hos dig. Bättre med fästingar här. Så du har mer nedtrappat på mig. Jaha. Yes, bron. Bron är uppe. Det där är ju inte... tjena. Mysigt. Det där är ju inte mysigt. Det är inte alls mysigt när det är så. Ew. Hej, äckligt. Här var det badstrand mitt i allt. En sandstrand. Kanske inte den fräschaste, men det går att bo. Nej, men alltså där fram. Jo. Det är de grejer som kommer med havet. Ja, men det är inte som i Kroatien. Nej, det är det bara. Ska du bada? Tror du inte det? Inte jag heller. Det är ju nackdelen med västkusten. Är det inte så i västkusten? Vadå? Att det här är nackdelen i västkusten. Ja, så Halland neråt är så här. Göteborgs skärgård är inte så här. Det är klippet. Aha. Okej. Okay. Vi kan vända. Där är vår husbil. Där är vår husbil.
Det blåser så. Vad håller du i din hand? Det är våran lilla inverter. Som jag köpte för 8-9 år sedan på Claes Olsson. 150 watt. DC12 to AC230. Den har laddat på 3,5 timme fullt Ninas cykelbatteri. Och vi har även laddat våran dator som inte vi har någon 12 volts adapter till. Med hjälp av den här. Från solpanelerna direkt. Och det har funkat bra. Men den låter som en liten fläkt. Så här. Mm, men den funkar, den gör ju sitt jobb. Ja, den gör sitt jobb, men lite kraftfullare är ju säkert något vi behöver sen. Ja, men den har funkat, så det är ja. Bra. Ja, ja. Kul. Ja. Jag tänkte precis säga lugnet. Men det var någon som skulle köra högtryckstvätten där på båtarna. Eller på sin båt. Så det var inte så lugnt. Men vattnet är stilla och det är vackert. Ni hör ju. Det försvann lugnet. Nu går du och fota lite. Yes. Då får du jobba. Yes. Som vanligt. Här står vi bra. Men det räcker för en natt. Det är lite litet så man känner sig lite, inte trängd, men man har inte riktigt samma frihet så när det är lite större ställen. Här är man nästan på varandra hela tiden, men vackert är det och en vacker solnedgång har vi också.